Hej och välkomna gott folk. Är det inte ännu ett avsnitt av GTA? Oj, vad vet jag inte vad. Det är det. Okay. Det är det faktiskt. Okej, okay, fan vad många avsnitt som har börjat på den här flygplatsen. Jaha, nu har Walter och Kalle sitter i en farlig, väldigt farlig helikopter. Ja, den är väldigt farlig faktiskt. Men det är nästan farligare för min egen del att jag styr det här flygplanet. Ja, det har vi ju sett på film. Jag är Kasper här. Tanken är att jag ska få ett litet försprång i det här flygplanet. Du kan få ett fett försprång, sen ska, du, Kalle. Sen ska ni plocka mig. Ja, absolut. Ja. Det är ni som bestämmer. Jag är lite som Baloo i Luftens hjältar. Det är ungefär det vi refererar till i varje avsnitt. Ser man referera till. Ja, jag menar det. Det. Nej, alltså jag menar att vi återskapar. Ja. Ja. Jag håller på att driva mig. Jag tror jag driver med er. Och ni på det. Fattar vad ni slösar på tid nu. Kör efter dem nu, Kalle, nu döda dem. Alltså jag är så dålig på det här. Jag måste köra lite smart. Du driver. Allvarligt, du driver. Nu tar vi dem, Kalle. För att allvarligt, vi driver faktiskt. Vi driver ett helikoptersföretag som vars enda... Nu loopar vi! ...grej är att ner små helikopter. Nej, vad fan! Flygplan, säger du. Oj, vad har vi där? Head on! Toodles! Skjut honom! Hur gör man så att den fastnar på dig? Så där gör man. Nej, men ni ska inte hålla på att fastna på mig och grejer. Tänk om jag landar nu och hoppar in i en bil istället. Ja, men du kommer ju krascha innan vi hinner fatta dig. Nej då. Du får nog svänga nu, för vi hinner nog inte fatta dig faktiskt. Hinner ni inte fatt mig? Nej, flygplanen är fett snabba, jao. Så länge man åker rakt på. Nej, avriga! Lugn! Jag hoppar ut, jag hoppar! Ja, jag borde inte ha dött där! Det var ungefär så alla förväntade dig att det skulle sluta. 2,5 minuter är vi uppe i ett avsnittet där. Ja, men vet du vad vi gör då, Adrian? Jag ringer min moppeped. Och sen så kan Andreas... Ja, Andreas, vad kan du göra? Skriv vad du kan göra. Skriv en lista på vad du är bäst på att göra, Andreas. Jag har topp 3 saker du är jättebra på att göra. Nej, Kalle! Du straffar dig för ens besök. Det är roligt att jag råkar säga Andreas hela tiden. Jag vet inte, det har blivit en ny grej. Jag tänker men ska på vi inte, hela tiden. Hur bra är du på att träffa bilar, Kalle? När jag gick på toa igår så... Så bad jag Andreas spola. För att jag trodde att det var ett GTA-avsnitt. Nej, det gjorde jag inte. Jag ljög. Men nu dödade Kalle mig när jag skulle ringa efter min hoj. Din hoj, Walter har blivit så... Jag har blivit så jävla... Jag vet inte. Jag känner mig väldigt solös ögon. Det är bra. Hoj, jag tänker nog börja säga hoj, bruttor och typ, jag tänker säga bio istället för biograf. Och frilla istället för frisyr. Nu har vi med oss alltså, jag är en OG, jag är ingen original gangster av det. Men du, kan du ringa efter din jävla Men den hoj? Är ju redan här. Jaha, ju. Men hämta mig så den kör. Den är ju här ju. Aerodynamisk. Kan du hämta mig så kör vi. Ja, men nu ska vi ta den här hojen. Vad tycker du om min hoj? Den är ju skoj. Den där, jag älskar din hoj. Där förlorade jag all min OG-makt när jag sa hoj är skoj. Vill du följa med till min trädgårdsklubb? Kalla efter oss, Walter. Min trädgårdsklubb är så kul. Jag har den tillsammans med Greta. Du vet hon jag träffade på Kreta. Jag vet det rimmar. Nu kör vi då. Och det är bara så att det blev så bara. Hon heter Greta på riktigt. Och vi var på Kreta på riktigt. Kalle det är så roligt. Och vi ska fira silverbröllop, vet du. Om 2 dagar. Vill du komma? Ta med Capris. Vila Capris. Båda två? Ja, båda gillar två. Ni? Det var därför vi började älska varandra och ha sex 2 gånger om dagen och så. Alltid. Ni träffades på en Capris-mässa, antar jag. Ja, vi körde på direkten 2 gånger om dagen. Körde på direkten? Alltså, ja, det är lite Capris-fettigt. Gillar du Capris? Ja, men det gjorde ju alla på. Jag tycker om Capris, så vill du pöka kanske? Ja, men det var så hon sa, fast hon sa knulla skalle då med. Jag tog ju en klunk vatten precis. Ja, men Kalle, låt oss svara. Walter, hämta mig. Kom hoppa
på. Nej! Oh, jag står det. Oj, oj, oj. Kan du fucking... Men hoppa på, man. Nu kör vi bara. Ja, nu blir det. Jag dog. Jag... Nej, det är helt sjukt. Respawna inte. Nej, nu kommer du försvinna. Nej. Ja, oh. Oh, det där var helt sjukt. Det där var underbart. Och det var under all förväntan. Nej, det var över all förväntan. Kan du hämta mig igen? Ja, oh, om du kan säga. Vet du vad vårt ord var? För, alltså, säkerhetsord. Så det vadå, vi körde sån ja, kinky kapris. Ja, det var ju kapris 6 vi körde. Det var, vi sa kapris. Ja, jag antar det. Ja, det var kapris. Det var det enda vi snackade om egentligen. Så kan du komma hem? Vi råkade ju avbryta. Ni började spontan prata om kapris. Ja, det hände ju. Det hände ju. Vi bara, åh, det här. Det luktar kapris. Nej, nej, nej! Sluta! Och kapris luktar som garderob. Ja, sluta prata. Oj, oj, oj. Nej! Kan du sluta skjuta på oss? Vi vill det ingen illa. Aldrig sluta. Oh, kolla här. Det är precis bakom oss. Kapris. Och din jävla kapriskopter. Tjoo, motherfuckers! Oj, vi flyger ju som vi får. Det borde komma en kaprisonne med kaprismör. Kaprisonne, motherfuckers! Det vill ju en bakad volt, men du fegar. Ja, jag fegar ur någon stopp här faktiskt, men jag tänkte köra en. Här blir det bra. Skottar maliner! Kopiösa mängder smör. Kan du göra en backflip, eller? Alltså, kan du suga! Det ska man aldrig säga, nu kommer man mörda skiten. Nu kör vi bak i vår boll! Vi kommer klara det! Vi klarar det! Woppa! Oh, du hade typ kunnat gjort två! Ja, det skulle kunna gjort tre, men det vill jag inte. För att, du vet, man kör lite först. Där kommer vi krascha. Sen nu kommer vi krascha kör man sig lite kall. Åh, oh, det går bra! Side-ish. Ah, Kalle, hur känns det att du mött din... Vad är det här för jävla hippie-ställe vi är på nu? Jag vet inte, vi är på hippie... Valter? Vi är på... Alltså, ni har ju sett mig köra sån här förut. Det där är helt sjukt. Det var inte aldrig spelat så här bra i hennes liv. Det säger inte så. Det jinxar det. För fan. Kalle, du har inte en chans, Kalle. Nej! Kalle, nej! Genom buskaget för kamouflering. Hallå! Ja, det var nästan. Jag vill bara pusha på gränserna lite. Ja, jag förstår det. Man vill ju testa nya gränser. Man vill liksom kapris med oliver då. Oliver, det smakar ju också lite konstigt. Det var konstigt. Så förhållandet tog sig. Jo! Ja, det är det! Yes! Nej! Jag sitter kvar! Jag sitter kvar! Nej! Nej, Kalle, men sluta, Kalle. Men vi vill ju, det är inget, vi vill ju, det är inget illa, Kalle. Och vi klarar oss! Jaha. Men det är ju skitsvårt att träffa. Kalle är en sån olivmänniska. Jag menar, vi kaprismänniskor, vi har ju vår egen lilla rejs här. Det var ju många att välja på kaprismässan, må jag säga. Kan inte, det är säkert många av våra yngre tittare som inte vet vad kapris är. Kan inte Andreas bara ta... Det är nog många av våra yngre tittare som inte borde se det avsnittet. Kan inte Andreas bara ta plocka in de typ fyra första meningarna från kapris Wikipedia-sida. Så får ni veta. Ta fram det. Det är ungefär så här som kapris är. Det är liksom det är kapris det. Ja, nu kör vi en bakåt volt även fast det är... Det är helt sjukt, Walter! Det var sjukt. Varför dog vi för? Det såg ut som en legit jävla bakåtvolt. Ja, men det handlar ju om, alltså jag har ju, jag investerar inte i hydraulik. Nej, det är ingen, nej, vi körde bara så här. Det är bara sten rakt på, va? Alltså det är en stenhoj helt enkelt. Men det här, det är ju Greta från Kreta. Det är roligt ändå. Rymd och allting. Och sån där kapris med fisfetish. Det rimmar ju också. Det rimmar ju i och för sig inte. Oh! Alltså, när ni precis har framför mig kan jag inte störa det. Det är helt perfekt. Vi är on fire. Kan du bestämma dig om en fisfetish är äcklig eller rolig? Jag såg en dokumentär om fisfetish. Fis. Var det roligt? Fis, fis. Fis. Ja, jag såg en fisfetish. Den bruden som fes på folk käkade så här jätteostiga pizzor innan. Det är sjukt! Oj. Men nej, jag har till, vi klarar den. Du fegar ur. Ja, men det är klart som kors vad jag fegar ur. Jag är en feg människa. Jag hoppar nästa gång. Vi kör det hoppet, hoppar jag. Jag hoppar. Ja. Okej, okay. Det ingen var det var du. Okej, nu är det jag som chauffören. Men visst, vill man ha en fet fetisch. Ja, det kan man också ha. Feta ost fetisch. Så ja, kör hårt. Fan.
Free country, motherfuckers. Alltså, jag klarar det. Oj, oj, oj! Oh! Adrian! Adrian, festen är här, så Adrian är här! Ja, jag visste ju att det där skulle ju... Det visste jag. Walter, du kommer inte hinna! Kalle är ju så patetisk. Det är så... Aj! Vad jävlar! Patetisk och klyrar. Det är alltid kul att reta Kalle, för jag vet att han kan spöa skit nu när han vill. Det här, jag tycker det där var ett bra avslut på... Ja, det är avslutstid nu, va? Ja, jo, men det är det. Det här Capris... var djupt rotat i Caprisens värld. Hyllningsavsnitt i Capris. Ja, men det är kul. Det ska ju se där Capris är min favorit. Tack för att ni tittade och varsågod för er lilla utbildning i Capris. Capris, rätten som alla... Hej då allihopa! Gillar! Hej då! Hej, varför sprängdes jag för... Toodles! Varför sprängdes jag för? Va? Nej. I GTA av alla spel jag sprängdes. Fy fan alltså.